Välkommen till den stora inspirationstimmen. Ett fönster in i Maximteatern från kaoset fyllt av verktyg som du kan ha användning för i din vardag. Jag heter Elaine Eksvärd och jag sitter här med mina tre kollegor. Jag heter Per Schlingman. Lisa Ekström. Olof Rölander. Och vi fyra ska tillsammans med dig ha en inspirationstimme, digitalt alltså. Det här hade ju aldrig skett annars. Som ni ser, det är tomma stolar, men det är inte tomt i våra hjärtan eller i våra hjärnor för den delen. Så häng med. Och efteråt så kommer du träffa oss igen när vi sitter tillsammans och diskuterar läget som vi alla, ja, inte bara är drabbade av, utan också ser möjligheterna faktiskt i. Så välkommen! Nu kör vi! Jag heter Elaine Eksvärd och jag är retoriker, och det innebär att jag lär folk konsten att få folk att vilja lyssna. Och nu om någonsin i de här dagarna så är ju kommunikation väldigt, väldigt viktigt. Det enda är att det har ju flyttats från den IRL-baserade kommunikationen till den digitala kommunikationen. Om man tyckte att det var svårt att göra sig hörd och förstådd förut, så är det faktiskt en utmaning nu också. Det kommunikativa landskapet har ändrats och det är ganska intressant att se hur folk pratar. Så det jag tänker prata med dig om idag, det är hur du får folk att vilja lyssna digitalt. Och jag vill visa några observationer jag har gjort på missar som folk tenderar att göra. Och det är fyra typer som jag märkt befinner sig nu digitalt och på nätet. Sådana som vi kanske inte vill träffa i verkligheten. Och det är domedagsprofeten, det är den obotligt sprudliga optimisten, det är kapitalisten och så är det vetenskapsmannen. Jag vet inte vem du profilerar dig som på nätet idag, men det kan vara bra att undvika de här kategorierna. Vi börjar med domedagsprofeten. Det är den som använder sina sociala medier till skrämselretorik och tar kort på när det är en ambulans utanför huset och säger det. Hörrni, har ni sett en ambulans utanför mitt hus? Och jag är helt säker på att det är coronafall. Personen säger att hen är säker på det, men har ingen bekräftad fakta på det. Och vad gör sån här information? Jo, det sprider ju ännu mer rädsla. Rädsla är ju inte farlig om den är sann. Då är det en befogad rädsla, men när man skapar rädsla, då skapar man en panik som inte alltid är befogad. Och jag brukar säga det, att människan är inte så smart när han är rädd. Sen finns det också de som använder retoriken att de säger att jag har hört de här ryktena. Och det är också domedagsprofeten. Så att det den här personen är digitalt, det är den där personen du kanske har sett i filmer, amerikanska Hollywoodfilmer, då de står liksom ett plakat och säger att slutet är nära. Den här personen ska man undvika att vara på nätet, för att folk vill inte lyssna på dig. Och det är ju det vi vill. Vi vill ju få igenom vårt budskap. Men om det är någonting jobbigt jag behöver säga, så behöver jag inte alltid skrämmas. Då blir vi mindre mottagliga. Man kan ge jobbiga fakta och information på ett lättsamt sätt utan att folk tappar allvaret. Så hur hanterar man då den här domedagsprofeten? Jo, om någon säger det var en ambulans utanför min port, då kan du säga okej, ambulanser brukar parkera utanför portar. Vad tror du var ärendet den här gången? Fick du det bekräftat eller verifierat? Och sen också med folk som säger att helvetet är på väg, då frågar du helt enkelt, jaha, intressant. Vad är källan? Var fick du veta det här någonstans? Och det man ska undvika för att vara en domedagsprofet är att vara specifik med dina siffror, och sen så också att du sätter saker i relation till någonting annat. Det är väldigt viktigt det journalister gör idag. Ni har säkert sett rubriker där de kör domedagsprofets nyhetsrapporteringen. Här har man alltså strategiskt satt upp en rubrik där det står svensk kvinna död i corona. Jag är kvinna. 50% av befolkningen är kvinnor. Vi blir ju rädda. Men syftet är att man ska klicka in sig på den här rubriken. Och läser man lite längre ner så står det ju att det var en i 85-årsåldern som hade dött. Hade man istället sett 85-årig kvinna dött, då hade man fått med faktan. Men man hade tagit bort skrämseln från 50% av befolkningen. Självklart är det så tragiskt fortfarande att en 85-årig kvinna går bort.
I såna här tider så ska man också akta sig för att vara så här, den obotligt sprudliga optimisten som liksom lyxskryter lite om allting personen missar och säger saker som att ja, det är så tråkigt, jag träffar ju inte mina vänner eller mina kollegor nu, det är jättetråkigt. Och den där weekenden med tjejerna i Paris, den blir liksom inte av. Det är jättetråkigt. De här sakerna kan man vara besviken om. Man får känna alla känslor man vill, men vissa saker ska man vara besviken om tyst. Särskilt när det är en hel bransch som varslas och inte har sina jobb. Det här med lyxresor inställda, det är en lyxtanke för många. Så att det finns lite timing för klagomål. Det är ungefär som, jag minns när jag blev dumpad av min dåvarande pojkvän. Och jag sa det till en ganska plump kompis att jag blivit dumpad och jag är så ledsen. Hon sa det, gud vad tråkigt. Alltså själv har jag aldrig varit mer kär. Det känns så himla bra. Och då tänker man ju, skit på dig. Så att man vill inte vara den där som folk tänker skit på dig om, utan är du besviken över små saker så är det bra att prata smått om dem till folk som inte har samma besvikelse. Det man ska göra för att undvika vara den här sprudliga optimisten, det är att baka ihop tacksamhet med att se utsatthet, att säga det. Jag saknar mina kollegor att jag inte kan se dem, men det är ingenting i jämförelse med de som inte har några kollegor längre. Så det ena utesluter inte det andra. Och sen att man också kan säga att det inte är min sak att klaga i det här. Sen är det ju, om vi går tillbaka till de fyra stycken som jag har tagit upp, så har vi kapitalisten som bara pratar om ekonomin och hela Sveriges ekonomi går samman. Och det må vara sant, men det får aldrig stå i kontrast till hälsa. Och de som pratar om hälsa blir oftast arga på de som pratar om ekonomi. Så det blir två läger. Och du ser ju här att bråket är givet. Och då vill jag presentera ett begrepp som jag tycker är väldigt bra att ha. Och det kallas falskt dilemma. Ett falskt dilemma, det är sånt som till exempel banken kan presentera när man ska välja bolånsränta. Och så kanske bankkvinnan säger, du har den här eller den här räntan att välja på. Vilka av de här två väljer du? Du behöver inte välja på två alternativ, utan då är det smart att fråga vad är det tredje alternativet om man har den lyxen. Och samma sak är det med ekonomi eller hälsa. Att man behöver inte välja på de två, utan det kan vara både och. Så för att inte verka som den här vidriga kapitalisten eller faktiskt älskande faktamannen som många vill vara just nu, men inte blunda för ekonomin, så ser det. Jag ser oro i den psykiska folkhälsan i Sverige i och med ekonomin. Men jag ser också den fysiska hälsan och vi behöver se till båda. Så gå aldrig på falska dilemman. Och som avslut nu när det kanske blir så att vissa sitter i karantän med sina familjer, så kan ni som är småbarnsföräldrar faktiskt tänka på det här med falska dilemman, att det är ganska effektivt att använda det ibland. Min femåriga son tycker inte om att borsta tänderna alls, så jag ger honom ett sken av att ha alternativ. Så jag säger inte Matteo, vill du borsta tänderna, utan jag säger Matteo, vill du ha den röda eller den blå tandborsten? Och han funderar ett tag och så säger han, jag vill ha den blå. Och då får han en känsla av att han har vunnit, för jag säger okej. Men ibland funkar inte det och då blir jag domedagsprofeten i badrummet. Matteo, vill du ha den röda eller den blå tandborsten? Och han säger, inga, mamma, jag kan det där. Det är ett sånt där falskt dilemma. Och då säger jag, okej, nej, men du behöver inte borsta tänderna, älskling. Men vi kan ju se om tänderna är kvar imorgon när du vaknar. Och då borstar han tänderna. Det bästa är om man inger hopp. Och det var lite det jag saknade i Stefan Löfvens tal som han höll här för några dagar sedan. Han berättade hur situationen var, men man vill också se hur kan situationen bli. Och i tandborstningen hade det varit, om du borstar tänderna, Matteo, så kommer du ha ett lika bländande leende när du är 100 år. Satsa på det. Så hörni, lycka till i den digitala planeten som vi lever i nu. Allt du behöver är något att säga. Jag ser till att det landar snyggt. Men se också till att du har bra digital utrustning för att få det att höra snyggt också. Tack för mig. Per Schlingman heter jag. Jag ska prata om kommunikation. Och jag ska också prata om hur du kan vinna kommunikationskriget. Och
Vissa av er kanske känner mig från politiken. Jag har tidigare jobbat just med kommunikation och strategi i politiken. Men de sista åren så har jag också gjort mycket, mycket annat. Och vilket kanske inte är helt passande i den tid vi lever, men bara om typ 10-15 dagar så kommer jag tillsammans med en annan person ut med en gastronomisk feelgood-roman. Den heter Familjen Morelli, men jag säger inte det för att sälja eller göra klar för boken, utan när vi skrev boken så hade vi ett antal väldigt betungande researchresor. Vi var i Toscana, vi var i Piemonte och vi träffade vinhus, producenter och annat för att försöka fånga upp smaker, texturer och annat. Men vad jag vill säga det var att vid ett tillfälle så satt vi på en middag med en vinmakare från ett av de största vinhusen i Toscana. Och vi började äta. Det kom in massa maträtter, bistecca och stracciatella och burrata och massa, massa goda rätter. Och i början så pratade vi lite grann om olika viner och vi pratade om skörden som var, druvan och sådär. Men så nämnde han, vinmakaren, han nämnde ett vin som heter Gorgona. Och från det att han nämnde det här vinet, vilket var någonstans ganska tidigt faktiskt in i middagen, så pratade vi sen inte om någonting annat än det här vinet. Och det här vinet, det är inget stort vin, det görs bara några tusen flaskor per år. Men det är också Italiens mest instagrammade vin. Och frågan är då varför? Jo, det här vinet görs på en fängelseö av fångar. Och det är en del, kan man säga, ett sätt för vinhuset att ta sitt sociala ansvar. Man har byggt upp en produktion. Varje år har man en pressresa eller resa där man också numera då bjuder in influencers. Och vad som hände då, det var att i det här vinet, i den här flaskan vin, som inte är så speciell egentligen till sitt innehåll, som inte är speciell i meningen att det finns massor av vita, röda och roséviner. Men just det här vinet hade en berättelse i sig. Och den här berättelsen gjorde att vi pratade resten av middagen om den. Att jag pratar om det här och nu. Och för mig, kan man säga, så illustrerar det här vinet att vi lever i ett helt nytt kommunikationslandskap. Ett landskap där den som har bäst förmåga att berätta också blir den som vinner. Och de här minuterna jag har möjlighet att prata med er nu, så skulle jag vilja prata just om det här nya landskapet, men också vad jag tror att vi alla kan göra för att bli framgångsrika i detta. Därför att det fantastiska är att tidigare, under industrisamhället, under det vi kallar för masskommunikation, så var det alltid nästan den som hade störst budget, den som hade tyngst position, var också den som fick störst genomslag. Nu är det någonting helt annat. Nu är det den som är bäst på att kommunicera, bäst på att skapa berättelser, bäst på att förstå de man pratar med och få dem att berätta ditt budskap vidare som vinner. Så vad är det som har hänt? Jo, vad man kan säga är att vi har liksom genomgått, kan man säga, historiskt tre faser. Och Sverige är ju inte ett land och världen är inte en värld som är revolutionär i mening att vi går från en fas och sen så lämnar vi den och går till någonting helt annat. Utan världen och utveckling, det är lite grann som en dagobertmacka. En dagobertmacka är ju en smörgås med ofta två bröd bara och en massa pålägg däremellan. Och jag tror att de flesta som har sett så här amerikanska presidentfilmer kan se framför sig hur presidenten går ner i Vita husets kök, öppnar kylen och sen fyller han på smörgås med massa olika typer av pålägg. Typisk idé om den amerikanska presidenten. Men det var en parentes. Min syn på det är att varje gång vi i vår utveckling gör någonting nytt, så är det som att lägga på ett nytt pålägg. Det andra ligger kvar. Men med tiden kan man säga att det som ligger kvar multnar bort, blir mindre och mindre och vi lägger på fler och fler lager. Så vad jag vill säga är att vi lever i en tid, och det har vi ständigt gjort, när vi bär med oss väldigt mycket av historien. Men åter till kommunikation och det nya landskapet. Från början var det väldigt enkelt. En människa kommunicerar med en annan människa. Tydligt, enkelt, effektivt. Ännu mer effektivt när det gäller maktutövning. Därför att om den man talade med inte höll med vad man sa, så slog han ofta bara ihjäl personen. Makt.
Sen hände någonting väldigt, väldigt stort som påverkar hela vår värld. Vi fick masskommunikation. En sändare kunde nå väldigt många människor. Och på den tiden behövdes det en hel nation för att skapa en tv-kanal. Sveriges Television, British Broadcast Company. Man mobiliserade en hel nation, kunde skapa en tv-kanal och nå de många människorna. Idag har vi alla vår egen tv-kanal i vår mobil. Men på den tiden, och det som fortfarande präglar oss mycket, det är att en kan nå många. Men vad vi ser idag, det är någonting helt nytt och någonting väldigt dramatiskt. För med sociala medier, med hela vårt nya landskap, så kan plötsligt många människor nå många människor. Och det vi har kallat för kanaler, alltså att man formulerar ett budskap, man använder kanaler och sen så utvärderar man, ersätts av massa olika konversationer. Och vi människor konverserar med varandra hela tiden. Vi har alltid gjort det, vi har alltid skvallrat. Men numera så har vi makten över våra egna konversationer via det digitala. Och vad innebär det? Det innebär något väldigt dramatiskt. Det innebär att det som är guldet idag, det är inte budget, det är inte pengar, utan det är förmågan att bli ett samtalsämne. Förmågan att göra någonting, förmågan att säga någonting, förmågan att agera på ett sätt som gör att andra vill berätta din berättelse vidare. Och jag säger det här inte bara till de människor som är företagsledare eller äger stora företag. Jag tror att det här gäller för alla. Det gäller för oss, hur vi agerar på arbetsmarknaden, på vårt jobb. Det gäller om vi är aktiva och leder en förening. Det gäller i vår yrkesroll. Det gäller om vi säger skulle leda ett företag. Om vi jobbar i politiken. Vad vi än gör så blir förmågan att kommunicera, förmågan att engagera andra att berätta din berättelse vidare viktigare än någonsin. Och det som jag brukar se det som egentligen, det är att en liknelse man kan göra, det är att förr i världen så spelade vi bowling. Det var både så när vi kommunicerade, men också väldigt mycket när vi planerade, gjorde stora planer i företag eller i fotbollsföreningen. Vi hade en lång planeringshorisont. Vi la ofta hela budgeten i ett förslag. Och sen tog vi det här bowlingklotet, det stora. Vi rullade det. Och sen så såg vi många käglor som föll ner. Och vi kunde utvärdera. Idag handlar det mycket mer hur man som människa måste agera att spela flipper. Man skjuter ut kulan. Och sen gäller det att hela tiden vara aktiv för att hålla kulan i rullning. Och det tror jag är det nya som gäller idag. Att skapa energi, skapa samtalsämnen och sen hela tiden vara aktiv, engagera, kommentera, skapa nytt innehåll som andra vill kommunicera vidare. Så att vad vi gör idag är att vi lever i ett dramatiskt nytt kommunikationslandskap där det handlar om kraften, förmågan att engagera. Jag skulle vilja ge ett tips om man vill lära sig av de allra bästa. Så skulle jag säga till alla er som är föräldrar och har tonårsbarn, framförallt tonårsdöttrar. Titta på det de tittar på i sin mobil. Där hittar vi fantastiskt duktiga YouTubers och andra. Men förmåga att engagera. Och jag ska säga själv, för mig har jag tror att vi alla människor har haft olika typer av ögonblick i våra liv som har påverkat oss väldigt mycket. Och ett sånt ögonblick för mig, det var... Jag tror att det var 3-4 år sedan. Jag satt då i juryn för någonting som hette Näringslivets superkommunikatör. Låter ju väldigt fint. Vi utsåg det året 14-åriga Miss Lisibell, som är en YouTuber, till vinnare. Och det var ju såklart väldigt, väldigt kontroversiellt. Och jag kommer till och med ihåg att SVT ville ha debatter om det här. Kan man verkligen utse en 14-åring till Näringslivets superkommunikatör? Ja, sa vi. Varför då? Jo, därför att hon hade på den tiden tror jag 300 000 eller 400 000 följare. Men det som hände då, det var att vi hade en gala, som det så fint är i det etablerade Sverige. Vi hade en gala, vi skulle dela ut priser, vi gjorde fina diplom ramat in, vi hade blommor, vi läste upp motiveringen. Jag kommer ihåg att jag stod själv på scen och gjorde det. Men då tänkte jag att äntligen har jag fått möjligheten att förstå vad som,
vad som utgör den här liksom kunskapen, känslan, gåvan att kunna få andra att vilja berätta budskapet vidare, att vilja följa dig. För jag tänkte säga att om vi kanske når 3000 människor med vårt budskap från den kvällen, så kommer hon nå 300 000 människor. Och vad är skillnaden? Och mycket riktigt, hon kom dit med sin mamma. Hon gjorde en film efteråt som jag tror sågs ungefär av 300 000 personer. Hon gjorde två saker som vi inte gjorde. Det första hon gjorde, det var att hon pratade inte om själva priset. Hon gjorde en berättelse om hela kvällen. Berättelse som börjar när hon åkte hemifrån, hur hon åkte tåg, hur alla ville ta konstiga selfies med henne, hur det var att åka tåg hem utan att förstöra blommorna. Så att vad hon gjorde, det var att hon skapade en berättelse där det som vi tyckte var huvudsaken var för henne bara en del av berättelsen. Hon hade förståelsen och förmågan att förstå vad som var intressant. Det andra hon gjorde, det var att hon hela tiden pratade om ett vi. Det var inte hon som hade vunnit, utan det var hon och hennes följare. Hon inkluderade följarna i hennes berättelse. Så skapa en berättelse, inkludera. Så för mig var det väldigt avgörande för mig när jag började förstå vilken dramatiskt annorlunda spelplan vi har. Och jag skulle säga att vill man bli framgångsrik i den här spelplanen, så finns det tre stycken väldigt tydliga framgångsfaktorer. Den första har jag redan nämnt, nämligen förmågan att skapa en berättelse. Att ha en idé om hur andra vill att jag ska upplevas. Av att ha en idé hur andra vill att det kanske det ansvarsområde jag har på jobbet ska upplevas. Men att fundera lite grann på vilken berättelse om mig själv vill jag att andra ska kunna berätta vidare. Och sen fundera på om jag har någon typ av idé kring det. Den kan ju vara olika utvecklad. Och att fundera på hur skapar jag ett innehåll som jag gör det möjligt för andra att berätta min berättelse vidare. Det här ser vi i det stora, vi ser det i det lilla. Vi ser det hos sådana som Richard Branson och Donald Trump som agerar hela tiden på olika sätt, på ett sätt som andra vill föra vidare. Men vi ser det också på mycket enklare sätt. Det här vinet Gorgona, ett exempel. Ett annat exempel var bara några månader sedan jag gick in på ett Choice-hotell i Östersund. Bredvid oss i receptionen så stod det en klädhängare med en bytesgarderob där det var möjligt för gästerna att lämna in plagg som man hade med sig och byta till ett annat. Och vad signalerar det för oss? Hållbarhet. Och när vi stod i kön och skulle checka in så pratade vi inte om någonting annat. De hade förmågan att skapa en berättelse. Det andra som är helt avgörande, det är att vi ser att det som händer just nu, det är att vi lever i personligheternas era. Vi människor älskar andra människor. Vi människor älskar att prata om andra människor och vi älskar när människor är någonting mer än bara sin egen roll. Just nu så lever vi ju mitt under coronakrisen och det kanske bästa exemplet är ju Anders Tegnell. Bara häromdagen i Aftonbladet så var det en stor artikel på temat Vännerna berättar. Sådan är Anders Tegnell. Så vad som händer är att vi älskar personligheter och vad du kan göra, vad vi alla kan göra, är att våga vara oss själva. Våga lyfta fram det som gör vår person. Våga lyfta fram det som är någonting mer än kanske bara den roll man har eller den förväntan som finns. Och avslutningsvis skulle jag säga att den tredje framgångsfaktorn handlar om framtiden. Därför att ofta när vi kommunicerar så pratar vi om nuet. Vi pratar ännu hellre om historien. Men alla vi vill påverka tänker på framtiden. Alla beslut vi fattar handlar om framtiden. Och om du har förmågan i din kommunikation att bli en del av den perception om framtiden som människor har, så kommer människor uppfatta att du inte bara är bra nu, utan att man kan också lita på att du kommer vara bra i framtiden. Så förmågan att skapa berättelser, lyft fram din personlighet och våga kliva in i framtiden. Det tror jag är de tre avgörande framgångsfaktorerna framåt. Avslutningsvis vill jag bara säga så här. Vi lever i en väldigt tuff tid. Vi har en coronakris, ett coronavirus att hantera. Men trots det så är jag väldigt övertygad om en sak. Och det är att framtiden är väldigt, väldigt ljus.
Ekström heter jag. Jag driver ett företag som heter Kamoja och jag hjälper en massa företag med en massa olika saker, bland annat kommunikation. Och kommunikation tycker jag är så himla roligt och jag tycker också att det är otroligt viktigt. Jag observerar ofta andra när de kommunicerar. För att jag tycker att jag lär mig mycket av det. Och jag observerar också mig själv faktiskt när jag kommunicerar. Och tänker mycket så här, reflekterar efteråt. Vad gick bra? Vad hade jag kunnat göra för att göra det lite bättre? Någon som jag ofta övar på är min 17-åriga son. Vi kan ha det svårt med kommunikationen ibland. Och du vet hur det kan vara så här. Vissa människor som man pratar med så går det väldigt lätt. Det går nästan bara av farten. Ibland behöver man nästan inte säga någonting. Man klarar av sin kommunikation ganska bra ändå. Och med vissa så lyckas man aldrig. Hur man än gör, hur man än försöker, så blir det liksom fel. Ibland är det ju också så, jag tänker nu på min son sådär, att ibland är det ju så att jag kan kommunicera bra med Jakob vissa tider på dygnet och mycket sämre på morgnarna. Han är extremt morgontrött och jag tycker att det är viktigt att han kommer upp och iväg till skolan och då går det liksom inte alls något bra för oss att kommunicera. Så jag observerar mig själv väldigt mycket, jag tycker att jag är proffsig på det på jobbet. Inte alls lika proffsig många gånger privat. Men jag observerar och jag lär mig även av mig själv. Jag har också en kompis, Frida. När Frida och jag går ut och käkar, vilket vi gör ganska ofta, så kan vi sitta och observera andra människor. Människor som sitter vid andra bord. Och då hör vi ju inte alls vad de säger, men vi ser på deras kroppsspråk. Och så försöker vi lista ut vad de har för typ av relation. Ganska tydligt med kroppsspråk. Finns ju de undersökningar som visar att 80% av din kommunikation är kroppsspråk. Och även om det nu inte skulle vara så mycket som 80, så är kroppsspråket väldigt, väldigt viktigt. Tonaliteten och såklart också orden som du säger. Och hör man inte orden så kan man ändå gissa. Vad har de för typ av relation och vad är det de pratar om? Det där brukar Frida och jag gissa. Mitt företag heter Kamoja. Och det gör det för att jag är uppvuxen i Thailand och ordet Kamoj är ett thailändskt ord som betyder tjuv. Och då tänker jag lite still with pride, Kamoj, och så satte vi ett A på slutet hemma hos oss för att göra det till ett svenskt verb. Om jag nu kan berätta någonting för dig om kommunikation som du kan kamoja, så varsågod. Som sagt, jag kamojar både av mig själv men även av andra som jag ser. Vi är ofta i Thailand. Och när vi bodde där så reste vi ofta så här på helgerna så åkte vi till ett badställe utanför Bangkok, så här två, tre timmar utanför Bangkok som heter Hua Hin. Jag åkte dit första gången när jag var 5 år och hade massor med kompisar, fortfarande idag, kompisar som jag pratade thai med. Och det är ju så att nu är det ju några år sedan, jag var 5 år. Men jag reser fortfarande ofta tillbaka och då har jag alltid någon form av oro i kroppen. Jag är orolig att de vänner som jag har kanske inte ska finnas kvar. Och så förra året så var vi i Hua Hin och då tänkte jag så här, nej men nu måste jag gå ner på stranden och hitta den här gamla kvinnan som säljer läsk på stranden. Och jag tror hon har varit där ända sedan jag var 5. Och redan då såg hon ut som om hon var 100. Hon är alldeles rynkig i ansiktet. Och hon har liksom jobbat hårt och slitit hårt. Hon köper dricka i en butik. Och sen bär hon drickan till stranden. Och så säljer hon den. Och då kan hon sälja den för lite mer än vad hon köper den för. För den är kall. Och när vi är på stranden, när vi är varma, vår betalningsvilja är lite högre än om vi skulle handla i butiken. Och jag går ner för de här trapporna ner på stranden och så en stor strand och det ligger liksom massa folk på solstolar och sådär. Och så en bit bort vet jag att hon brukar sitta och jag har lite oro i kroppen när jag går bort för att hitta henne. Är hon där? Eller kan det vara så att hon inte är där längre? Det är några palmer där också. Och jag går bort mot de här palmerna. Och det tar inte jättelång tid förrän jag hör skrik. Först höga röster, men höga röster som så småningom går över i skrik. Och när jag kommer närmare så blir jag först glad för att jag ser henne. Lika rynkig och full av energi.
Men sen också lite brydd, för hon kommunicerar med en man från Finland. Han på finska och hon på thailändska. Och jag vet att hon inte pratar finska, och jag är också ganska säker på att den här finnen inte förstår hennes thailändska. Men kroppsspråket är tydligt. De är jättearga på varandra. Det är nästan som man tänker att nu kommer de snart börja slåss. Och när jag närmar mig så försöker jag lista ut vad är det som händer här egentligen. Och då förstår jag. Den här kvinnan, hon brukar ta sin läsk som hon har köpt, och så brukar hon sitta under en palm, skuggan av en palm. Och nu har den finska mannen, som nog precis har landat i Thailand tror jag, av döma om hur vit han är, barrikaderat sin familj under den här palmen. Det är liksom lite skugga, och där har de lagt ut sin handduk. De har en liten bebis som ligger och sover, och så har de en liten tjej som är kanske 4-5 år som sitter och leker med spade och hink. Men han är arg. Och hon är också arg. Jag försöker att vara en hjälpsam person och gillar att liksom medla och gillar när folk har det bra, och det har verkligen inte de här. Så jag tänker att måste jag nu kliva in och hjälpa dem lite. När jag närmar mig, då vänder sig den här äldre thailändska kvinnan, och så marscherar hon iväg. Och det är inte så himla lätt, för det är ganska mycket sand. Det är svårt att massera argt när det är så där djup sand. Och jag går efter henne. Och jag hör också att han skriker, han har bytt från finska till engelska, han skriker att this is not your tree, det här är inte ditt träd, och jag får visst vara här, och du äger inte stranden, och jag var här först. Så jag går efter henne och så säger jag, vad är det som händer? Vad kul att se dig, men vad är det som händer? Och hon är arg. Hon är så arg så att hon kan nästan prata med mig heller. Riktigt, riktigt arg. Man ser det tydligt på kroppsspråket, man hör hennes ord. Och hon säger att han har lagt ut sin handduk under palmträdet. Det är inte klokt. Och jag försöker medla, så jag säger att vet du vad, det är ju egentligen inte din palm, och det är ju en publikstrand, och även om du brukar sitta där så kan det ju vara så att han var där först den här gången, och det finns ju till och med några andra palmer som du kan sätta dig under. Då tittar hon på mig, och även om vi har känt varandra sedan jag var 5 och jag vet att hon gillar mig, så ser jag att hon tycker att jag är riktigt puckad. Och så säger hon att vet du vad, säger hon. Jag skiter i palmen. Jag skiter i skuggan. Men han har lagt sin bebis under ett palmträd fullt av kokosnötter. Om en kokosnöt trillar ner, då har han bara ett barn kvar. Jag har försökt att säga det här till honom, men mig lyssnar han inte på. Och så vänder hon sig om och går. Helt plötsligt så fick jag mer information i den här händelsen än vad jag hade från början. Och jag gick fram till den här finnen och så berättade jag för honom vad det var som hade gjort att hon var så himla engagerad. Och han skämdes. Åh, vad han skämdes. Och han trodde att hon ville honom illa. Och att hon ville ta den här platsen som han faktiskt hade tagit. Och han förstod inte att det kanske var av säkerhet som hon försökte att verkligen hjälpa honom. Han skämdes. Den här storyn har liksom fastnat hos mig. Jag tänker att det väldigt ofta är så att vi inte har hela bilden. De här personerna pratade inte samma språk alls. En pratade engelska och finska och den andra pratade thai. Så det var verkligen inte samma språk. Men även om de hade gjort det, jag är ganska säker på att de var så tuffa och arga på varandra att de inte hade kunnat ta in det andra tyckte. Jag tänker också ofta på att jag inte ska bli så där arg, för jag minns så väl hur den här finnen skämdes. Han hade ju inte hela bilden, så han blev så där arg i en situation där han faktiskt fick skämmas sen efteråt. Och jag tänker ju ofta så att jag har liksom som en filmkamera som spelar in svåra situationer i mitt liv. Och då tänker jag att om den där filmkameran är där, hur vill jag hantera en situation? Jag vill ha respekt för andra människor i min kommunikation. Jag vill ha en förståelse för att jag inte alltid har hela bilden. Jag vill välja att se vänligt på situationer, att andra vill mig väl. Och den där filmkameran, den hjälper mig ofta.
I mitt ledarskap så tänker jag att om jag är ärlig och öppen så skapar det trovärdighet. Såklart behöver jag också vara kompetent. Men det skapar en trovärdighet. Så att i svåra situationer så kanske det är lättare att ta till sig det jag säger och det jag tycker. Jag fortsätter att göra sådär att jag tittar på andra och att jag försöker att lära mig av vad andra har, hur andra kommunicerar. Jag lär mig av mig själv men också av andra. Och jag tänker att det viktiga är att vi har respekt för varandra. Mitt facit är bara facit för mig. Om jag är öppen nog att kunna ta till mig hur andra personer ser det, så kommer det gynna min situation. Tänk på att du har den där filmkameran. När du är i en krisartad situation, hur skulle du vilja agera? På ett sätt som gör att du sen är stolt när du ser din film på kvällen. Tänk snällt. Det behöver vi mer än någonsin. Välkomna till den fjärde korta föreläsningen i den här lilla gratisserien som Elaine Eksvärd lyssnade på först, och så var det Per Schlingman, Lisa Ekström, och nu får jag då chansen att avrunda det här passet. Men vi är inte klara, för efter det här kommer det bli en liten diskussion, så stanna kvar. Jag heter Olof Rölander. Några här har lyssnat till mig tidigare, men har inte gjort det, så jobbar jag alltså professionellt som inspiratör, normalt sett, alltså nu är det corona, du vet vad det är. Jag har skrivit några böcker, jag har sommarpratat, jag har en podcast med Lasse Berghagen, Swish, och nu ska vi inte slarva med er tid, utan nu ska vi gå rätt in i ämnet. Förändring, omställning, hantera vardagen. Hur 17 gör man det? Ja, det är sådana saker jag jobbar med när jag är ute och pratar och skriver böcker. Okej, omställning. Vart hittar man den då? Vart hittar man förändring? Kolla på taxichaufförerna. Jag har åkt en del taxi och en sån här chaufför som jag åkte med, ja, där märkte man ju att det precis det vi pratar om idag hände honom. Jag hoppade in i den här taxin i alla fall, och av någon anledning så kände jag igen vad det var för taxibil. För det var nämligen en speciell doft i en viss bil då, en sån här cigarilldoft. Du vet, cigarill, man känner igen distinkt så här doft. Och personen då som brukar röka de här cigarillerna, han var inte där, utan det var en annan chaufför. Och jag bara, kul att se det, men vart är Lasse liksom? Ja, du vet, jag var på Stockholmska. Lasse har gjort en förändring va, liksom då. Och då visade det sig att den här Lasse tyckte att han hade gått upp i vikt och att köra taxi då. Så han hade liksom sagt upp sig och så hade han ombildat sig då. Man säger utbilda, men ombilda kallar jag det för, till brevbärare. Och vad hände sen då? Jo, frågade jag då. Ja, men Lasse har gått bra sådär va. Så att han har ju sprungit i trappor då och gått ner i vikt och sådär. Men han hade behållit, och det tror jag gäller alla oss som tittar på det här, man vill behålla någonting som man är trygg i. Särskilt i förändring. Man orkar inte förändra allt, så man behåller det trygga. Och för han var det cigarillen, njutningsmedlet. Han visste att när jag är klar med mitt pass, när jag sprungit i trapporna, då får jag röka cigarill. Trodde man. Men den här mannen, han var en livsnjutare på riktigt. Han rökte cigarill under tiden han sprang i trapporna också. Men så höll han på i alla fall och delade ut post. Och då berättar den här chauffören för mig, true story by the way, det låter som jag hittar på, men den är helt otrolig, jag har kollat upp den. Vilket fall, Lasse hade avslutat ett pass. Han tände sin cigarill, står utanför och så upptäcker han, nej, jag har missat en del post i ett av brevinkasten. Så han stoppar in då cigarillen i munnen och så börjar han då springa upp för trapporna för att slänga in den här sista posten. Han öppnar brevinkastet som sitter i dörren och slänger ner posten och tappar ner cigarillen brinnande ner i brevinkastet. Nu finns det ju två typer av människor. För han tittar ner, ser att det börjar ryka. En typ av människor tänker så här, nu blir jag bäst när det gäller. Nu ska jag se lösningar. Nu ska jag då hitta liksom ett sätt att klara av den här utmaningen som jag blivit tilldelad. Läs corona. Nummer två, det är de här som bara, åh nej, totalt. Det bara blåser sig, fullständigt, blockerad. Och det som tur var, Lasse då, vinnarskalle va. Så han ringer på dörren, steg ett, ingen öppnar. Han tittar in brevinkastet, det ryker fortfarande. Herregud, vad ska jag göra? Han börjar ringa på hos grannarna, ingen öppnar, det här är mitt på dagen. Det är för sent att ringa 112. Vad ska jag göra?
Om du inte redan åtminstone ler inombords så beror det antagligen på att du inte förstår vad som ska hända sen, eller så tycker du inte den här historien är särskilt rolig. Men vi utgår från nummer ett då. Vad gör Lasse? Han är ju ändå man, va? Så han tänker så här: jag skulle ju kunna kissa på posten. Sagt och gjort. Nu ska man ha klart för sig att det krävs ju viss skicklighet för att bli liksom sorro, va? Och så ska man vara kissnödig också. Det är rätt mycket som ska funka. Han gör det här i alla fall konststycket. Lyckas då släcka den här lilla röken där. Jag frågar den här chauffören som berättar den här historien, för jag viker mig liksom av skratt. Tårarna rinner. Det här kan inte vara sant liksom. Vad gör Lasse nu? Frågar jag då. Nu kör han taxi igen. Och det är väl precis så det är. Men det finns ett par adderingar till den här historien. Om du tänker efter. Förändring. Tänk dig att komma hem till den här lägenheten. Du öppnar dörren, ser post, urin och en släckt cigarill. Vad är det första du tänker då? Tänker så här: måste varit en brevbärare som blev kissnödig, stoppade en cigarill. Det kanske inte är det första, va? Utan man tänker ju att det här måste ju vara, är det någon som är ute efter oss? Men just det där som Lasse sa, nu kör jag taxi igen. Det kanske så det är just nu. Vi gör en liten detour. Vi skolar om oss. Vi omplanterar oss. Det här som du tittar på nu är ju ett resultat av just det. Du hade inte sett det här om inte det hade varit för just den förändring som pågår i världen. Just nu behöver vi också göra våran Lasseresa, så att säga. Vi behöver hitta andra vägar vidare. Och kanske kommer vi, likt Lasse, tillbaka till där vi var. Men förhoppningen är ju att vi kommer tillbaka som en bättre version av oss själva. Ibland kanske man behöver åka bort för att hitta hem. Förändringar. Det har ju visat sig att vi människor, vi gillar inte att bli förändrade. Som i det här fallet då med corona till exempel. Vi gillar inte att ställa om, men vi gillar förändring. Det är uppenbart, om du tänker efter, vilka typer av förändringar har du gjort i ditt liv? Har du flyttat ihop med någon? Har du flyttat isär? Har du skaffat nytt jobb? Har du startat företag? Har du sagt upp dig? Har du gift dig? Har du skaffat barn? Snacka om förändring, och förhoppningsvis var det självvalt dessutom. Så vi gillar förändring, men vi gillar inte att bli förändrade. Så då är frågan, hur sjutton ska man göra då för att hantera förändring som är påtvingad? Låt oss göra en liten tankebild på det hela. Om vi tänker oss att vi har en situation med en hund och en vagn och ett koppel. Hund, vagn, koppel. De här är sammanlänkade med varandra. De är del av ett system. Vad är det då som gäller här? Jo, den här hunden då, den har ju viss frihet inom ramarna. Den kan välja, ska jag sitta ner, ska jag ligga ner, ska jag röra på mig. Den vet ungefär var gränserna går och den har frihet däremellan. Så allt är frid och fröjd. Men sen kommer coronan, vet du. Sen kommer vagnen. Här kommer digitaliseringen. Och hunden släpar efter. Nu behöver man inte tycka synd om hunden, va? För det är en tecknad hund. Men så här reagerar vi, va? Och det jag tror du har tänkt efter när du hörde till exempel Elaines olika personlighetsgrupper och andra, va? Och liksom vidare i resonemanget. Så här reagerar vi. Jag med. Vad är det här för någonting? Det här är inte rätt. Och sen inser man att det är så här vi är. Det sker en massa förändring nu. Och en del är ju generellt sett emot all förändring. Man bara, nu blir det förändring. Ja, jag är emot det här. Ja, men vi har inte ens berättat vad det är för förändring. Jag är emot det principiellt. Det kommer in en ny vd, en ny chef. Vad händer då? Nu ska de förändra för förändringens skull här. Nu kommer det bli sämre. Allting kommer att bli sämre. Det är inte säkert. Vi vet inte. Man behöver inte utgå från att det ska bli sämre. Jag tror att mycket kommer att bli sämre initialt. Det redan är ju katastrof på vissa håll. Det vet vi. Vi ska inte sticka under stolen med det bara för att man är inspiratör. Men det kommer också komma andra saker ur det. Så vad finns det för alternativ till att streta emot då? Ja, man skulle ju kunna göra på ett annat vis, nämligen att följa med vagnen. Och se vad det här kan leda till. Kanske till och med vara framme. Nu sitter den här lite konstigt som du ser, men det är därför jag håller på att fippla på den. Att man skulle kunna tänka sig att hunden då, inte nog med det, följer med utan också är med och drar.
Men låt oss addera ett litet element här. Anta att du är mellanchef idag. Mellanchef, något av det svåraste yrken man kan ha. Och så säger vi då att du har fått direktiv ovanifrån. Vi har bytt policy nu. På grund av det här viruset så ändrar vi så här och så här. Och du får i uppgift som mellanchef att implementera den här förändringen. Och du tror inte ens på dig själv. Bra case, va? Händer. Och så leker vi med tanken att du har lite självaktning då. Så du säger så här, jag kan inte bara springa och vifta på svansen. Alltså, jag kan inte hoppa bara för att någon säger hoppa, dansa, så dansar jag. Utan du säger så här, jag behöver ju tro på ett själv. Vad ska du göra om du är i dagsläget och hamnar i en situation som en förändring som är utifrån? Du får i uppgift att implementera någonting som du själv inte tror på. Vad ska du göra? Du har tre val, och nu följer vi forskningen här. Du har tre val. Antingen så gör du en voice, eller så väljer du exit, eller så väljer du loyalty. Albert Hirschman heter han, världsberömd ekonom som har skapat det här. Voice, exit, loyalty. I princip, om vi hårdrar det, så är det de tre valen vi har. Nummer ett, voice då, säger sig själv. Räcka upp handen, uttrycka sin åsikt. Jag är inte beredd att göra det här, eller jag tycker att vagnen är på väg åt fel håll. Viktigt att kunna få göra det. Är du chef och ledare som tittar på den här filmen som vi har satt tillsammans? Viktigt att du tänker på det, att låt folk få uttrycka sin åsikt. Sen behöver man inte då låta folk ta över hela rummet, va, och sprida hur mycket negativ energi som helst. Men inte se dem som en bakåtsträvare. Du är så negativ! Ja, men om inte de får lov att räcka upp handen, då kommer du skapa en tystnadskultur. Du kommer skapa en organisation som är rädd. Och vi är rädda så det räcker. Låt folk få uttrycka sin åsikt. Var öppen i dialogen och informera. Låter vettigt, eller hur? Så nummer ett, voice då, att man räcker upp handen eller uttrycker sin åsikt och sådär, va? Nummer två, exit. Har ni märkt hur många som har glömt generellt sett att man kan göra en exit? Att om man inte trivs med policyn och riktlinjer och det förändringar som har skett, det går att göra en exit. En del är kvar. År efter år efter år på en arbetsplats som aldrig har trivs på. Det här kanske är din chans. Ja, men jag kan inget annat. Du kan ju knappt det här heller. Exit. Kanske nu du har chansen. Kanske är din chans. Och nummer tre, loyalty. Var lojal. Var lojal mot gruppen. Var lojal mot teamet. Några saker i det här då för att det ska fungera. För att din röst ska vara stark så behöver du vara lojal i grunden. Det låter vettigt, va? Om du redan har bytt lag så att säga, så är det ganska svårt för dig att få styrka i din röst, i voice. Så var lojal i grunden, och är ni flera som går samman så kommer ni få större effekt om många tycker samma sak. Jag vet att det låter vettigt, men det är bra att gå igenom det. Nummer ett, rösten där då, eller voice. Nummer två, exit. Hota inte för mycket med exit, för det blir urvattnat. Och det är svårt att gå från exit till loyalty. Ni vet, en del hotar ju alltid. Bara, ja, slutar jag. Sen kommer de tillbaka på morgonen. Nu är jag här igen. Ja, fast det blir ju lite märkligt då. Va? Det är lättare att gå från loyalty till exit än att gå från exit till loyalty. Nu pratar jag snabbt här. Nummer tre, att vara lojal då. Var lojal nu. Vi behöver gå samman, men vi behöver vara starka tillsammans. Men var inte så lojal så att du tappar dig själv. Och det sista då på den här sliden med voice, exit, loyalty. Om vi tar voice då. Säg det eller släpp det. Var inte den världen timme bara den? Säg det eller släpp det. För det sämsta är man inte räcker upp handen. Man säger ingenting. Men man släpper ju inte heller, va? Det är nu man börjar snå med sig toapapper hem. Det är nu man börjar skenbajsa. Det är nu man tappar den glöden som man så mest hade behövt i det här läget. Är det någon gång man behöver energi så är det nu. Det är bland annat därför vi gör den här gratisgrejen. Så säg det eller släpp det. All right. Jag sa också att jag skulle prata om hur man hanterar vardagen. Du ska få det bästa tipset. Det bästa jag har sett på 10 år när det gäller forskning i alla fall. Det kallas också då för, det är Teresa Amabile. Du måste se den. Alltså, det finns en föreläsning. Är det TED Talk? Teresa Amabile. Skitbra. Skitsamma. Hon pratar om någonting som kallas då för de små segrarna. The power of small wins. The power of small wins. Vad handlar det om då? Jo, när det är dessa tider, när det händer mycket, eller när det dessutom kanske ibland händer lite. Det beror på vart du är, vad du är i för situation. Jobba med de små segrarna.
Du behöver inte en big win för att du ska må bra. Du behöver mängd små segrar och de finns där rakt framför oss. Du ska få några exempel. Nummer ett, ropa small win när du har lite flyt sådär va. Du vet, du sätter in USB-minnet åt rätt håll. Small win! Du ska gå över gatan om du nu får det. Och det blir grönt ljus precis när du ska gå över. Small win! Du ska duscha och så är det bra tryck i duschen. Small win, det låter absurt va, men det är belagt. Efter ett tag kommer du känna så här, jag är turförföljd! Vilket du är i någon mån. För vi som bor i det här landet, vi som förstår det här språket. Generellt kan man säga, we are the lucky ones. Vi hade flyt ändå i det mänskliga lotteriet om du tittar på det i stora hela. Det finns miljoner människor där ute som skulle byta liv med vem som helst där ute. Osett. För de vet att det skulle bli många fler små segrar. Det här är en träningssak. Du kommer hitta 50 small wins redan innan den här dagen är slut. Så jobba med det när du har lite flyt. Du går på affären och handlar va? Och så hittar du lite handsprit. Small win. Ja, men du kommer få coronan då. Ja, men inte nu. När du kommer till kön och så är det lång kassa och så öppnas det en ny kassa. Det är en liten seger. Du kan till och med skapa en liten seger. Det brukar jag göra. Är det lång kö och det kommer ingen ny kassa, då går jag bort dit och säger så här, det går bra här också. Och sen går du tillbaka så har du fått en liten seger. Du är med. Ha kul med det här. Vissa är ju tvärtom va. De ser bara små förluster hela tiden. Jag är född i en formsvacka. Kanske. Nummer två, att du jobbar med, vad sjutton var den här sitter märkligt. Ni får överseende med den här, jag tror det var Slingman som var här innan och sen Lisa. Så. Nummer två, att du gör lite, om vi går tillbaka till Therese Amabil då, vad hon egentligen säger med small wins. Små meningsfulla framsteg. Det kan du göra oavsett om du tittar på det här och sitter i karantän eller vad det än är som sker i ditt liv. Du kanske har high life just nu, jag vet inte. Du kanske har tomrum i livet. Använd tomrummet till att kanske fundera ut. Sätt en plan för framtiden. Det som du aldrig haft tid med tidigare. Nu gör små, konkreta framsteg. Det kan vara bädda sängen. Det kan vara göra armhävningar. Var det än det är. Det är en liten seger. Och slutligen, när du kan vända tänket. Få tillbaka lite av den här idén om att och visst, det är på det här viset nu. Men då kanske den dörren öppnas. Det låter lite väl floskligt va? Men det ligger någonting i det. Och dessutom har du forskningen i botten. För risken finns att man annars blir en sån här person som hela tiden ser som att världen är emot den. Typiskt att corona, som att corona liksom har konspirerat emot den. Just när jag skulle göra det här, då kommer den. Det är som att du skulle stå på perrongen i Hallsberg och se tåget försenas och bara just när jag skulle åka. Tror du att det står någon alltså på ledningscentralen bara, vi har Olof Rölander på perrongen i Hallsberg. Mm, han ser ut att må rätt bra. Ska vi göra någonting åt det? Mm, elfel, ja. Mm, cigarill, sa du. Mm, ska det vara kiss på den? Det kommer inte att hända. Jobba med de små segrarna. Voice. Exit loyalty och följ med vagnen. För det kommer att finnas saker som vi inte ser idag när det ser väldigt mörkt ut. Men så finns det ljuspunkter där framme. Tack för mig, Olof Rölander. Hoppas vi ses där ute. Och tack för ni som har lyssnat. Och häng kvar, som man brukar säga. För nu kommer en liten diskussion mellan oss fyra tillsammans. Som alltid när man har stått på scen så pustar man alltid ut sen. Och jag måste säga att det här var fantastiskt kul. Mm. Att se er alla stå inför en tom publik, ett tomt auditorium. Och i början så tyckte jag att det kändes lite märkligt själv. Jag vet inte, vad säger ni? Jag tyckte också att det kändes konstigt. Ja. Tycker när man står på scen och pratar så är det ju lite så här publiken som man gör det tillsammans med en publik. Så att det blir lite svårare, men det är lite som du sa också Olof, att det blir en möjlighet att göra något nytt och göra på ett annat sätt. Mm. Och jag vill ändå vara den där hunden som går med, jag vill inte vara en hund som stretar emot. Så annorlunda. Mm. Men du Elaine, vad tänker du så här? Vad hoppas du att normalt sett så ser man ju de som sitter i publiken. Ja. Men vad hoppas du de som sitter hemma och tittar kanske på mobilen eller en skärm, vad ska de känna? Nej, men jag hoppas att de känner sig inspirerade och får verktyg i vardagen. För vardagen är ju lite smalare nu och mindre. Mm. Men att man ändå... Alltså kommunikation är ju viktigare än någonsin. Och det är ju någonting vi alla jobbar med. Interaktion. Och nu är det på digitala premisser. Så att
Nej, men vi som älskar människor och får den här responsen, det blir lite platt fall, men ändå hålla upp och känna att ni finns där bakom skärmarna. Det är en utmaning. Mm. Men riktigt bra, det är alltså osannolikt att vi fyra sitter här. Jag ringde precis ett samtal och supportade taxibolag. De har det tufft nu. Ja, det är bra. Ja. Olof har ju koll på taxi. Ja, men jag tänkte just på det här också, liksom, att saker och ting föds ur ibland ur svackor, ur kriser och så vidare. Och det här är ju en konsekvens av det. Dels tidsmässigt att vi skulle kunna hitta en gemensam tid. Nu fanns det tid och rena luckor. Liksom, så här. Det är skönt, va? Men jag tänkte på det under mitt föredrag där jag fick lite så här dåligt samvete för efter att det kanske var lätt, mitt föredrag kanske lät lite väl klämkäckta, men leta små vinster och följ med vagnen och så vidare. Att det var inte ett, jag försökte så här, inte bagatellisera den situation vi är i, för det är klart att det här har ju drabbat inte bara liksom mig personligen, inte bara min familj och inte bara eras familj, utan cirklarna blir så himla breda. Men jag tror ändå i det att vi behöver varandra i det läget och att man behöver något upplyftande, vilket var syftet med det här, eller hur? Men också så häftigt att den här grejen hade inte vi gjort annars. Nej. Så det är också så att hur djup krisen än är så försöker vi människor hitta sätt hur vi som tar oss ur den. Och jag tycker det är så häftigt nu med alla som testar nya former av distansarbete, alla restauranger som helt plötsligt liksom har nya affärer och takeaway. Jag tror också att det är jätteviktigt att vi försöker, även nu kanske vi är mitt i en kris, kanske är svårare, men att vi så småningom försöker att dra lärdomar av vad det är vi gör nu för att kunna använda det längre fram. För många företag som jag hjälper till med förändringar så kan man märka lite att man är inte så himla förändringsbenägen. Men idag finns det ju väldigt många som väldigt snabbt ställer om och kanske köper nya växlar så att folk ska kunna sitta hemma och jobba. Så att vi är ganska mycket mer snabbfotade för att vi förstår att vi behöver vara det. Mm. Och att lite så här kunna plocka med sig det och använda det längre fram också. Sen tror jag också i vardagen, de närmaste vi kan ha just nu, det kan ju dels vara de som vi har digitalt, men framförallt vår närmsta granne fysiskt. Jag menar, skulle vi hamna i karantän, då behöver man kunna bonda med dem som man kanske inte har pratat med någonsin. När pratade du med din granne senast? Ja, vi beställde hämtmat tillsammans i förrgår. Och han åkte och hämtade. Ja. Men jag tycker en annan sak som är så intressant nu tycker jag, det här att jag tror att vi börjar vänja oss vid den här typen av kriser. Det finns en sociolog som pratar om något som heter flyta. Dels flytande kärlek, men också flytande rädsla. Att innan så kunde vi visste vad vi var rädda för. Det var så kärnvapen, försurade sjöar. Men vi vet inte vad vi är rädda för. Ingen kunde förutse det här. Finanskrisen, ingen kunde förutse naturkatastrofer. Så jag tror att vi människor måste lära oss att hantera den här typen av liksom, kriser. Mm. Svårigheten är bara att vi är så sköra. Ingen har nästan reserver. Mm. Och så det är därför som vi människor och företag går i putten direkt. Så på något sätt måste vi skaffa liksom, krockkuddar, tror jag. Och också ha någon form av respekt för att vi är olika. Så att någon ser saker som jättesvårt. Någon blir väldigt rädd och nästan aggressiv. Och någon blir lite de här olika personligheterna som du pratade om med dig. Att vi är olika och mitt facit är facit för mig. Jag behöver vara väldigt så här försiktig. Jag kanske har en granne som är jätterädd. Och hur kan jag hjälpa till på bästa sätt? Ja, att det är ganska avväpnande med en enkel mening och det är hur mår du? Kan jag göra någonting för dig? Jag hade en konflikt med en granne. Jag säger inte att någon hade rätt eller fel, men det handlade om ett staket som vi inte lyckades komma överens om. Och så har vi grunt och surat liksom ett halvår. Så insåg jag att vi kan inte sura längre. För du kanske blir den jag behöver knacka på dörren. Så du fick rätt och han fel? Nej, precis. Men det jag gjorde var att jag köpte faktiskt tulpaner och gick dit. Och det var så här lång uppfart. Och jag kände verkligen, nej fy fan i helvete vad det här är jobbigt. För jag tycker inte att jag är fel. Men då får man ju lägga undan det för att det ska bli rätt. Mm. Så jag tror man får svälja stoltheten lite. Och den grannen tog det så jäkla bra. Och jag sa det här är tulpaner, det finns ju inga fredspiper. Men jag tänkte att det här kunde vara det. Så det där är också viktigt, hur vill jag agera? Vad är det för person jag vill vara? Liksom, när vi är ute ur det här, hur vill jag säga att jag gjorde? Ja men precis. Jag bara får flika in så tänkte jag också... Det visar också på de företag nu som har varit duktiga på nätverk och bygga relationer med sina kunder, med sina gäster. Varför
och hur de agerar i det här läget. Ta som Agneta Willman då, som är delägare i Maximteatern där vi sitter nu. Är det någon gång behöver intäkter så är det nu. Vi får låna den här lokalen. Vi har vår gemensamma vän Martin Sjölander, restaurang Knut. Som, där man ställer upp för varandra för man vet att det här är personer som har hjärta. Och det tror jag hjärta blir en grej som kan bli en överlevnad här. Att man har tagit hand om varandra innan också. Jag tror att det är den nya valutan, nämligen är du snäll, vill du stötta systemet eller tänker du utnyttja systemet? De som utnyttjar systemet ringer upp SAS ledning och säger jag kan ge lite rabatt på krishantering. De har varslat 90%. Du ger inte rabatt, du ger erbjudande för att vara snäll. Så gör den snälla gruppen. Så jag tror att nu handlar det om att vara snäll. Är du introvert, Olof? Nej, det skulle jag väl inte säga, men till viss, kanske. Till viss del, för jag tänker det är väl ändå en sån här social lättnad som folk har. Att, åh gud, man slipper boka alla de här middagarna och fixa vad det nu är må vara. Jag tror att det finns en grupp som mår lite bättre av att man inte behöver ses. Andra känner de frustration över att inte få ses. Så att, Och nu har ni sluppit, har ni sluppit se oss live, men ni har sett oss i alla fall online. Och jag hoppas att ni har tyckt om det här. Tack Per, tack Elaine, tack Lisa, tack Olof, tack Maximteatern och tack särskilt ni som har tittat. Det har betytt jättemycket för oss. Inspiration, det behöver vi i dessa tider. Tack, tack så mycket. Tack. Tackar.